I bilden är en rektangel med 9 datum markerad. I rektangel är också 2 diagonaler utritade, som ni ser där. Beräkna summan av de 3 datumen i den ena diagonalen då. Så om vi, det första vi har, diagonal 1 ser vi. Ser vi 2, och därmed 10, och därmed 18, ser vi 12, det är 30. Okej, diagonal 2. Då har vi 4, och därmed 10, och därmed 16. Det är också 30. Och sen raden i mitten. Raden i mitten så blir det 9, och därmed 10, och därmed 11. Det är också 30. Och sen kolumnen i mitten. Så har vi 3, och därmed 10, och därmed 17. Det är det 30. Vad upptäcker vi, eller jag? Summan av är 30, ser jag då. Okej. Då tar vi börjar se. Välj en likadan rektangel på ett annat ställe i figuren. Beräkna sedan summan i de 2 diagonaler och raden i kolumnen i mitten. Okej. Så om vi tar den här då. Okej, så den här diagonalen som vi har och den här som vi diagonalen som vi har. Så diagonal 1. Så 1 är där med 9, är där med 17. Då har vi 27. Det är 2. Då har vi 3. Och där har vi 9. Och där har vi 15. 12 plus 15. Det är också 27. Radien i mitten. Eller raden i mitten. Inte radien. Så har vi 2. Och där har vi 9. Och där har vi 16. Och det är också 27. Och sen kolumnen i mitten. Då har vi. Nej, den här är kolumnen har jag gjort nu. Den här är kolumnen. Så radien nu då. Raden menade jag. 8. Och där är med 9. Och där är med 10. Då är det 17 plus 10. Det är också 27. Och man kan. Summan är lika. Det är 27 som är summan. Låt datumet i rektangeln vara rektangeln bara x. Skriv uttrycket för övriga datum i rektangeln. Så jag ska titta på om vi kan ta bort. Jag ska ta bort den här. Som vi har gjort innan. Så det ser. Jag kan börja här. Så den här är x. Här är det ju x och där med 8. Och sen det är x och där med. Han är subtraherad med 8. Så vad får man då? Diagonal 1. Så har vi x subtraherad med 8. Och där med x. Och där med. X och där med 8. Så har jag 3x. Det är 2. Så har jag. Den här blir. X subtraherad med 6. Och där x och där med 6. Så har vi. X subtraherad med x är 6, och där med x, och där med x, och där med 6. Så den här är 0, så har vi 3x också.
raden i mitten. Så har vi den här är ju x upphöjt med 1. X addera med 1. X upphöjt med 1 addera med x addera med x addera med 1. Så det är också 3x. Och sen kolumnen i mitten. Det är det x upphöjt med 7. Och det här är ju x addera med 7. Så får vi x addera med 7 addera med x. Och sen addera med x addera med 7. Det är också 3x.